Nu kommer vi börja kvällens prisceremoni med en parad av årets finalister. Och först får vi möta Bohuslän och vitvinssås. Dalsland, lufttorkad älgkorv. Dalarna, lufttorkad biff. Gotland, gotländsk tryffelolja. Gästrikland, skogsfantasi. Halland, grönkålspesto. Hälsingland, hälsingekulor. Norrbotten, pärlband, bärband, förlåt. Närke, chili pippi. Skåne, bovetenudlar. Småland, viltbark. Sörmland, rödlökskonfityr. Uppland, cheddarsmör. Värmland, rå choklad, chaga, lingon. Västmanland, Karl Johan brioche. Västerbotten, golden ganjal. Västergötland, slätterböjen. Ångermanland, vildgäst, blåbärvinäger. Öland, vit get. Östergötland, krämig grönsakssoppa. Beskåda underverken. Nu tar vi lite bilder nu när alla är på plats. Visst, det här är väl häftigt, hörrni? 105 nya produkter har sett dagens ljus under gastronomiska matverk 2015. Vi ska en applåd för det. Sen gastronomiska matverk började för 3 år sedan så har 450 nya produkter sett dagens ljus. Så det här är utan konkurrens Sveriges största produktutvecklingstävling. Och nu börjar juryn få problem. Nu måste man börja utse snart 20 vinnare. För det börjar bli väldigt, väldigt bra. Och det är skojigt. Titta, visst är de fina. Kliv fram, Doris. Får ni mer än då? Nu kommer Per också, du vet. Nu blir det. Nu blir det Twitter. Nu blir det Twitter. Ja, nu är det Twitter på gång här. Och det är turn också. Tack. Ska du komma fram eller? Okej. Okay. Det var glädjetjutet. Nu är Olle Bianca på att ta de officiella bilderna här nu. Hon blir aldrig nöjd. Okay. Är alla med nu? Okej. Okay. Så. Nu tycker jag vi ger alla, det vi ska komma ihåg nu, det är att alla dessa bidrag är vinnare. Oavsett vad som blir fortsättning ikväll, alla är vinnare. Tack. Tack. Då kan ni gå och sätta er ner.
Eller så får ni stå kvar. Tack. Gillar att plåga också. Ja, ja. Partner. Ja. Nu så ska vi ge våra partners ett litet tillfälle att säga några ord innan vi går vidare. Vi måste ju få lite... Känner ni? Det blir lite pirrigt. Jag tävlar ju inte. Så att det blir ju väldigt så här som man känner att det börjar dra lite igen. Så jag tänkte be Liselott Hagberg att säga några ord till oss. För att stärka oss. Just det. För det första ska jag säga att det är fantastiskt att se ut över en sal fylld av människor som brinner för mat och matutveckling. Och hela den här dagen har ju egentligen präglats av det kreativa och hela den här hela tidsperioden från 2013 när Matverk först drogs igång är en lång röd tidslinje som har präglats av kreativitet. Och kreativitet blomstrar som bäst när det finns bra mötesplatser. Och mötesplatser som den här är så otroligt viktiga för att driva utvecklingen framåt. Jag tror att du sa på förmiddagen, Hans, att ni ska drivas av lust att ta ansvar eller ta hand om framtiden. Och det är precis det som händer. Och den här paraden in här med alla de fantastiska bidrag och allt det arbete som ligger bakom de här bidragen. Och jag håller med. Jag har ju haft förmånen att vara här vid alla tillfällen. Och jag tycker också att jag kan vittna om att det blir bara bättre och bättre det här. Och ibland så tycker jag att ett ord som nästan överanvänds är innovation. För det används i alla sammanhang, även där det inte passar. Men när det gäller matutveckling och gastronomi och tävlingen Matverk så är det verkligen ett ord som passar väl in. 450 produkter är värt en applåd i sig, tycker jag. Vi har i Sörmland satt rubriken stolt över vårt matarbete. Och jag tycker ibland att vi är ju kända för det, vi svenskar, att vi är lite så där att ja, men vi jobbar ju bara och vi gör väl det vi ska göra och det är väl inte så märkvärdigt. Ja, det blev så här. Och jag hörde det förut idag, det var någon som sa, ja det var en slump faktiskt. Men det är ju fantastiskt att det är slump som leder till goda produkter som är med och tävlar i en matverkstävling som den här. Och jag tycker att vi har anledning i hela vårt land att känna stolthet över det matarbete som sker. Och jag tror heller inte att det är, jag tror inte att det är en slump, för det finns också har funnits en politisk vilja. Jag nämnde tidigare på förmiddagen om matlandet. Och den regering som nu sitter har också maten som rubrik i form av en livsmedelsstrategi och jordbruket som har en hemsida med, och ett arbete som handlar om att smaka på Sverige. Och jag tycker att vi alla borde bli lite mer stolta över det fantastiska arbete som sker när det gäller matutveckling. Och jag vill också i sammanhanget passa på att tacka så hemskt mycket för att för att ni hela tiden bjuder in mig. Jag ska säga att det är inte alla sammanhang. Det händer ju att ni har säkert också deltagit i något sammanhang där man känner att man blir nästan dränerad på energi. Och så finns det sammanhang där man får energi. Och det här är ett sånt sammanhang där man får energi och där batterierna fylls på. Sen vill jag tacka alla er som är här. För att om inte ni hade så fantastiska tävlingsbidrag så fanns det ingen matverksaktivitet som den här att gå på. Så tack så mycket alla för att ni ger möjlighet för mig att vara här och få energi på fyllnad. Och nu håller vi tummarna för de här människorna som inte bara har slappnat av och tänkt på maten som de har ätit, utan också funderat över hur ska det gå för mitt bidrag? Blir det jag som vinner eller sådär?
Så ja, nu håller vi tummarna. Det är en riktig rysare det här. Det är det fängslande med den här Haaland Nyköping. En annan stolt partner som vi har och som vi är stolta över, det är Nyköpings kommun och Maria Karlsson som är näringslivschef ska säga några ord. Ja, det passade ju bra med den passningen då från Liselott där. Och Nyköpings kommun är en kommun med 53 000 invånare och en kommun i väldigt stark tillväxt, så att ni vet lite grann om var ni är. Och på senare år så har både intresset för mat och kreativiteten både hos krögar och producenter här formligen exploderat. Och vi har idag till exempel 3 krögare här som är med i White Guide, och det är inte så dåligt för en kommun av den här storleken. Och precis som Malin, vårt kommunalråd, sa inledningsvis så har vi för avsikt här att verkligen jobba vidare med den här matsatsningen och finnas med i de här sammanhangen även framöver. Och speciellt det här området då med matinnovation är ju det som vi brinner extra för här och ser att den bollen, den passningen tar vi. Och det är ingen slump att det är jag i min roll som näringslivschef som står här idag. Utan vi ser ju den här näringen som en väldigt viktig näring. Och en näring som har en tydlig roll också i besöksnäringen. Och det är också någonting som vi nu tar fasta på i vår nya besöksnäringsstrategi som kommer ut här alldeles strax. Där vi har ett speciellt fokusområde för maten. Och vad gäller vårt samarbete då med gastronomiska samtal så är vi ju väldigt glada och stolta över att de här samtalen äger rum just här. Tycker vi är väldigt roligt. Men när strålkastarna slocknar här och vi lämnar imorgon, då tänker inte vi göra paus, utan vi kommer att fortsätta jobba tillsammans under året, och det ser jag fram emot minst lika mycket. Och allra sist då så tänkte jag passa på faktiskt att bjuda in er. För att det är så att imorgon eftermiddag när det precis slutar här, då börjar midvinterfesten här i Nyköping. Och ni som var med förra året, ni var med första gången vi hade midvinterfest. Och då är det lokala producenter från Sörmland som finns på torget i Nyköping. Och ni är varmt välkomna att komma dit allihopa på vägen hem och träffa ännu fler mathantverkare. Så har ni möjlighet så kom gärna dit. Tack. En annan stolt partner är Sörmlands Sparbank. Och här har vi Lennart Larsson som representant för banken och som vill säga några ord. Ja, det verkar den här micken som funkar, va? Ja. Jo, Sörmlands Sparbank, vi är en liten lokal bank här i Sörmland. Vi finns bara i 5 kommuner här. Det finns i Katrineholm, Flen, Vingåker, Nyköping och Oxelösund. Och då kan man börja fundera på, vad gör vi som partner till gastronomiska samtal som är en nationell arena? Men det är så, vi tycker det här är så viktigt. Och vi har tyckt det har varit viktigt väldigt länge. Vi har vår historia här i Nyköping sedan 1832. Så vi håller på med det här med mat och jordbruk och det lokala samhället väldigt länge. Och sen är vi gärna mån om att få ha det här i Nyköping och visa att vi brinner fram med mat. Och nu är det också modernt här. Det har varit uppe tidigare med innovation, och jag vill ju ändå hävda att det här är faktiskt Sveriges största innovationstävling. Sen kan man prata om Sörmex och Formex och diverse saker, men det här är ju en verkligen innovationstävling. 450 produkter var det, va? Och sen är det ju lite stolt att det här började i Sörmland också. Det var ju faktiskt Hans också då. Återigen. Och det är väl 10 år sedan kanske. Knappt kanske 8, 9, 10. Då hette det Sörmländska klassiker. Men det var samma tävlingsregler med producent och förädlare och lokala produkter och innovativt och så vidare.
som vi börjar med det här. Och det känns ju otroligt häftigt att stå här nu, och det är en nationell tävling. Så självklart är vi sponsringspartner till det här och hjälper till att få det här att växa. Och få matnäringen till att bli en del, riktig del av näringslivet. Det har ju tyvärr varit lite så att för 10-20 år sedan då pratade man om näringslivet och sen turism. Nu har man faktiskt fattat turism och besöksnäringen del av näringslivet. Och jag tycker det är dags nu att man tar och säger att matnäringen också är en riktig del av näringslivet. Det här vi lever på. Och sen vill jag också passa på då. Vi har ju en prisutdelning senare och vi är också tacksamma för att vara med och ha någon del av priset här. Och det är en liten lokalproducerad sak. Men det är inte mat, men det hör ihop med mat och det är lokalproducerat. Tack så mycket. Tack Lennart. Och sen sist men inte minst så har vi en stolt partner som heter Menigo och representeras av Johan Skog. Välkommen. Hej på er. Kul att komma upp här. Det har jag alltid sagt. Är ni mätta? Jag med. Det var jättegod mat. En extra applåd till köket. Jag tror inte de hör oss, men tar vi i så. Otroligt. Vilken rolig dag det här är. Jag har suttit med i juryn på marknadsavdelningen. Det var tredje året. Och sett utvecklingen. Det blir bara bättre och bättre. Jag tror att budskapet om vad gastronomiska samtal innehåller, vad det vill förmedla, har gått ut. Och inget ont om Nyköping, men om några år så tror jag inte att vi kan vara här längre. För att jag tror att det här har blivit så stort då, att vi kanske måste sitta i Svenska mässan i Göteborg eller i Globen eller något sånt där. Ja, det är bara att klämma ihop oss. Ja, det är jättekul att se. Och när jag gick i skolan så var nörd någonting fult. Det vill ingen vara, men jag ser en hel lokal full med matnördar. Och den kunskap som sitter här och den engagemang, det är sällan man får se faktiskt. Det är jättekul. De samtal som jag har suttit med i idag, jag var lite rädd för att det skulle vara så här. Man brinner för någonting och det skulle bli så här lite tjabbel mittemellan. Men det blev inte det. Det var otroligt goda lyssnare. Och budskapet som alla hade tyckte jag gick fram jättebra. Och det är väl det som det här bygger på. Att vi ska kunna lära oss utav varann. Och ta det här vidare. Så det tar jag med. Det var jättekul. Och sen en extra applåd för Hans och hans sällskap. Och det är ju egentligen inte bara Hans och hans sällskap, utan det är faktiskt, som sagt var, alla som har ställt upp i den här tävlingen är vinnare. Och det finns en jury i varje landskap och det finns ett engagemang i varje landskap som har tagit det här vidare. Så att det är självklart navet i hjulet som sitter och styr och ställer lite grann. Men det finns ett engagemang över hela landet och det tycker jag är jättekul som leverantör. Att se, det finns någonting att bygga på framåt. Jätteroligt. Jag vet inte vad jag ska ta med. Jo, vi har lite. Va? Ja, jag kan avsluta. Vi har gjort i ordning lite priser här och vi tänkte så här, vi ska göra en fruktkorg mitt i vintern. Det gick inte så jättebra. Det gick bra med Gloucesteräpplen. I de här korgarna så är det nästan bara vinnare ifrån Matverk och ifrån Nyskaparstipendiet och sånt där. För 5 år sedan hade vi inte kunnat gjort det. Därför att det var så lokalt, det var ju så liten produktion. Nu börjar alla de här sakerna komma ut. Så att är man en liten produktion, är man precis i början på att börja ett företag, håll i. Därför att engagemanget finns där ute. Jag tror att alla som sitter här kommer kunna leva på det i framtiden. Och det är våra önskan. Tack så mycket.
Det är, innan vi går in och pratar med juryn ska jag säga det, eftersom jag får stå här och få blickarna på mig, så är ett helt team bakom bredvid mig som är väldigt duktiga som gör det här möjligt. Jag tänker dra alla namn, men de är fantastiska och de jobbar otroligt hängivet för att vi ska kunna skapa den här arenan. Men det som ändå gör om den här arenan ska utvecklas framöver och bli den angelägna samtalsplats som vi vill, det beror på om ni vill delta. Ni vill lyfta de riktiga och allvarliga frågorna. Då kommer det här också förändra världen. För jag gör det här för att förändra verkligheten. Jag gör inte det här för att låtsas. Jag gör det för att vi ska tillsammans skapa en möjlighet att lära oss mer och bli lite klokare för framtiden. Och det förutsätter ju, det är ju ingen mening att sitta ensam och bli klokare. Det blir man tillsammans. Så att lyckas för mig, gå ner härifrån och säga, de här två dagarna i Nyköping, det var värt varenda minut. Då är vi lyckliga. Då går vi på det hela vägen till nästa år. Och sen ska vi toppa det och göra det ännu bättre. Så ni känner att det här gör skillnad. För det är det vi vill att det ska göra. Och det vill vi också att det ska göra för de som tävlar. 105 nya produkter. 450 nya produkter. Jag tänkte så här, om jag går hem med mitt kafé. Jag har ganska stort kafé. Beställer jag alla de där 450 produkterna på hyllorna bredvid varandra, så kommer det ju bli fullt. Det är ju hur... Va? Det är ju så häftigt. Det är produktutveckling. Det är konkret utveckling. Det är verkstad. Det är inte på låtsas. Visst är det bra? Och det är inte vi, utan det är alla de där ute. Tack för att ni ställer upp och vågar vara med. Och därför ska vi, och sen är det några modiga, några stackare som inte tycker så synd om sig själva, men de är modiga som ställer upp nu. Och nu börjar de, tänker de så här, hur ska det gå nästa år? Och det är till exempel juryn då, som är vår hedersordförande och juryns ordförande Mattias Dahlgren, som jag ville kan komma upp på scenen. Martin Berg, Per Åkerlund, Elisabeth Johansson, Elaine Asp, Johan Skog. De som inte kunde vara med nu idag, eller Paul har varit här tidigare idag, Paul Svensson, Caroline Cederblad, Johan Ununger, Louise Ungert och Kristina Käng är också med i juryn. Så det är två lika stora delar, ena bedömer marknadspotential, innovation och regional koppling. Den andra, och sen kramas de på arbetstid. Och den andra delen, ätupplevelse och teknik. Och då tänkte jag så här, vi gör så här liten, hur känns det? Nej, det ska vi inte göra. Vi går en runda och sen säger, hur var juryarbetet i år? Jätteroligt. Det var roligt att se att alla produkter var så färdiga i år också, tycker jag. Och sen så vill man ju också slå ett extra slag för det här med att det är så mycket möten bakom de här produkterna. Fina möten, geografiska möten, man kanske har en granne som odlar någonting och så förädlar man det i andra gården. Det har varit väldigt roligt att se, tycker jag. Elaine? Ja, alltså det har ju varit fantastiskt roligt, precis som Elisabeth säger. Alltså, det är så sjukt bra bidrag. Ni ska vara så himla stolta över er själva. Oavsett hur det går för er här ikväll, så ska ni i alla fall känna att ni är vinnare hur än det går. För det var riktigt bra grejer, riktigt bra paketerade och mycket, mycket goda smaker. Per? Ja. Nej, men som sagt, faktum är att när vi tittade på första bidraget och drog upp den här folien, det är ganska, vi satt med en perm och fick allting, så tänkte jag att man, shit, nu är det på den här grejen det ska vara, så är det ju som en så här reklam, allting är fixat redan. Och det var jävligt glädjande att se, för det har hänt ganska mycket på 3 år, det här är det tredje året, som jag sitter med i alla fall. Och på en nivå som faktiskt över hela linan har varit på ett helt annat plan. Men också att man kanske kan se tendenser till att jag tror att vi kommer att se, nu vet inte jag om jag är med om er, men att det kanske kommer att bidra till att det faktiskt blir produktion av någonting nytt.
att vi skapar faktiskt både såklart nya produkter men också nya odlingsmöjligheter eller nya sätt att bruka vårt landskap och som jag tror kan verkligen skapa en helt ny form av gastronomi som är modern och framåt. Och att kanske de samtal vi hade idag är egentligen ännu intressantare nästa år än i år. Att vi har ganska mycket utmaningar att få till. Det här är långt ifrån perfekt liksom. Men det är tur att Hans på något sätt kommer att hålla på med det här i, ja, tills han på något sätt rullas fram. Jag räddar det. Det är lugnt. Fixa det. Ja, jag håller med de tidigare talanden. Och, kul att se att det är så hög kvalitet, smak och allting. Och så framförallt genomtänkta idéer. Man ser att det är någon som har suttit och klurat länge på de här grejerna och ifrågasatt sig själv och fixat och trixat. Och sen är jag också helt säker på att oavsett, även om det är någon som vinner här ikväll, det är lite som... Jag tror att det är det. Ja, jo, det är, men det är lite som Idol också. Det finns ju fantastiskt många vinnare i hela fältet. Och som nog kan plockas upp på, eller om man kämpar på med det så kommer det nog gå fint. Mattias? Ja, alltså det här är ju ett sammanhang som är, alltså jag är väldigt glad och stolt över att få vara här egentligen. Därför att för nästan 10 år sedan så åkte jag och Hans till Köpenhamn. Och Hans är ju då en jävla trevlig kille. Ja, som alla säger här. Nej, men han har betytt väldigt mycket för mig. Vi har, när jag skulle åka, när jag blev inbjuden till Köpenhamn och skulle åka på det här skriva det nya nordiska manifestet, så fattade jag själv ett beslut som ingen annan, alla andra tyckte jag var totalt dum i huvudet, och det är jag ganska ofta. Men så alltså, du måste ta med sig en kollega. Och alltså, jag har många fina kollegor, men jag insåg att om vi ska utveckla svensk mat och svensk gastronomi, då måste vi börja ha en närmare dialog med producenter. Och Hans, han var den klokaste producent jag kände, så jag tog med mig Hans ner. Och det är egentligen som det här är ursprunget till att vi egentligen finns här, det är det. Att jag och Hans har haft en bra dialog och vi vill skapa ett samtal och utveckla bättre produkter i Sverige. Och då är det ju väldigt fint att se att de här produkterna utvecklas över tid. För 3 år sedan så var produkterna fina. Förra året var de lite finare. I år är de ännu lite bättre. Och det är ju det vi vill åstadkomma. Det är ju inte att vi vill bli... Alltså vi vill göra det som är perfekt, men vi vill bli lite bättre hela tiden. Tillsammans hjälps vi åt att skapa någonting. Och det tycker jag är så stort och fint att få vara med om. Så jag känner mig väldigt stolt över att få vara här tillsammans med er ikväll. Och vad man kan säga att... Alltså, det bubblar ute i Matsverige. Det finns en himla massa bra människor som vill göra gott. Men vad vi behöver hjältar som får visa på det goda exemplet. Vi behöver framgångsrika hjältar som skapar nya produkter som får en säljframgång. För alltid när någonting säljer så säger man, det där var ju en jäkla bra idé. Eller hur? Det är därför den här marknadsjuryn finns med. För att de har ju den absoluta insikten. De är ju inte bara duktiga på att laga god mat och göra bra produkter av goda råvaror. De kan ju se potentialet in i framtiden. Vad är det vi behöver? Vad är det vi längtar efter? Ja, Johan. Ja, direkt över till marknadsjuryn. Det är inte lätt att hitta marknadsjuryn. Första året lite lättare. Andra året lite, ja, man fick läsa på lite grann. I år fick jag verkligen googla på företagen, ta reda på lite grann innan. Det är otroligt förarbete innan för att verkligen vara påläst och för att kunna ge en rätt bedömning. Vi har ju inte förmånen att få smaka på produkterna innan vi sätter vår bedömning. Och det är som alla säger, det är så mycket mer väl genomarbetat och genomtänkt i dagens läge. Och jag är helt övertygad om att det inte kommer bli lättare framöver. Ni som sitter här idag, ni är inte bara publik. Ni är ju faktiskt en del av allt det här.
med att utveckla Matsverige. Alla de åsikter som är. De som inte här är här idag, de kommer att förstå att det är här de måste vara för att få vara med och utveckla. Åt vilket håll ska vi? Ja, de som har åsikter. Så att det är därför jag tror att det här kommer att utvecklas åt rätt håll och vi kommer att bli fler och fler. Och är det som det är nu, att alla lyssnar på varandra på det här sättet, så är det, jag är bara positiv för framtiden. Stort tack. Tack, Jörgen. Tack för ett fantastiskt arbete. Tack, tack. Ja, jag tycker du stannar nu. Ja, jag stannar. Ja, du stannar nu, faktiskt. Ja, det känns nästan som det börjar dra ihop sig. Och det är lite nervöst. Men vi tänkte så här att vi börjar med fem stycken hedersdiplom som är oberoende av slutprispallen. Och de tänkte vi börja med att dela ut först. Är ni med på det? Och då ska jag gå och hämta första. Och sen har vi det här. Vi tar den. Mm. Ingen ser. Hedersdiplom regional koppling. En fantastiskt vacker och god tolkning av möten mellan norrbottnisk natur och samisk kultur. Poesi, en produkt som kan få spridning över hela världen. Bärband, Eva Gunnare och Karin Nordström. Priset. Jag glömde säga det att förra hedersdiplomet var en gåva från länsstyrelsen. Ursäkta att jag missade det. Nu är det en gåva från Bokia. Förlåt? Menigo. Tack. Jag har lite svårt med det här. Jag är man. Hedersdiplom, årets ätupplevelse. Så gott att det är svårt att sluta äta. En smakupplevelse på absolut högsta nivå. En produkt som har en given plats på festbordet runt om i Sverige. Karl-Johan Brioche från Västmanland. Doris Näckdal, Erik Ribbenkärn och Johan Elbert.
Hedersdiplom, kommunikationsidé. Ska vi säga vem som ger priset också? Eller? Ja. Ja, ta det först. Just det, vi tar den ordningen idag. Ja, just det. Sörmlands Sparbank. Ja. En lokalproducerad kökskniv. På den gamla traditionen från Eskilstuna, knivstaden. Kommunikationen är en viktig del i en produkts framgång. I det här bidraget har man tagit ett extra steg för att presentera sig för konsumenten och återförsäljaren. Med hjälp av film och digital media har man lagt ner tid att berätta om sin produkts äkthet på intressant, intresseväckande sätt. Rödlökskonfektyr Sörmland. Monica Näs, Kalle Kjellander och Niklas Enberg. Ska jag gå bort? Hedersdiplom förpackningsidé. Ja, men priset först, var kom det ifrån? Ja. Sörmlands Sparbank. Knivstaden. Ja. Nu blir jag nästan lite blyg. Motivering. Förpackningen är produktens främsta kommunikationskanal. Det gäller att väcka smaklökarna och placera produkten i rätt segment. Här har man lyckats kombinera relevant information med särskiljande kommunikation. Genom att använda dialektala uttryck förmedlar man det regionala ursprunget med glimten i ögat. Krämig grönsakssoppa från Östergötland. Johan Ridderström, Sam Degerfält och Ulf Johansson. Hedersdiplomen, visst var det väl härligt, värdiga vinnare utav dem också. Och det fanns väldigt många fler bra idéer. Så att, men icke att förringa pristagarna. Nu ska vi gå över till tredje pristagaren. En utav kronjuvelerna. Ursäkta, jag hade fel. Vi har nämligen ett nyuträttat utmärkelse som heter Mattias Dahlgrens utmärkelse Rätt i tiden. Mat utvecklas över tid, snabbt. Va? Utvecklas. Så är det. Ja, utvecklas. Vem är presenten ifrån då? Nu. Jordan. Har du ingen koll? Nej, jag har inte. Nyköpings kommun. Ja. Det ser man ju direkt. Ja. Det har ju blivit som hela den halvan där.
Vi har ändrat oss nu, så nu förut var jag, Mattias som var helan, nu är jag som är helan och han är halvan. Så det, som ni har sett, utvecklingen går framåt. Ja. Utväxlingen. Utväxlingen. Mat utvecklas över tid. Snabbast sker utveckling i de större städerna. Nya urbana vanor och behov växer fram. Det som ser ut och förstår vad människorna längtar efter i framtiden kommer också förstå möjligheten till egen framgång om man väljer att sälja något till människorna. Det här är en produkt som är lite före sin tid än. En produkt som visar att integration innebär möjligheter och att nya möten kan vara en del av lösningen. Choklad, chaga och lingon. Hälsa och njutning. Varje tugga kallas superfood. Rör choklad, chaga och lingon från Värmland. Louise Andersson, Stefan Skoglund och Marcus Frödin. Nu vågar jag nästan inte, nu måste vi skärpa oss i Mattias här, så nu. Nu går vi in på tredje priset. Nu behöver inte jag säga vem som är, ger priserna, för att nu kommer alla partners fram och delar ut sitt pris till tredje pristagaren. Jag har blivit tillsagd att jag ska artikulera mer så ni förstår vad jag läser. Det är lätt för er som sitter där nere. Tredje pris. En modern, smart och supertrendig produkt som växt fram ur ett sydsvensk åker. Så roligt. En färskvara, snyggt förpackad, snabb att laga, god att äta, dessutom glutenfri. Som japanerna säger, arigato Skåne. Bovetenudlar från Skåne. Gunnar Pettersson, Takao Maieoma och Johan Noreborg. Ni stannar kvar på scenen till tredjepristagarna. Jag vet inte om är det någon, hörs den här mikrofonen eller? Jag vet inte om det var någon som sa det, men att tredje priset är ju att man får 25 000 kronor för att utveckla sin produkt.
bara ta det här priset och sen ska jag flytta mig. Och så. Andra pris. Helt rätt i tiden hjälper den här konsumenten. Både att göra livet i köket enklare och att värna om vår miljö. Ett exempel på att man inte kan kasta mat utan ska äta upp den. Produkten är toppen och användbar som den är. Men, kan även, men även för den som vill addera sin egen personliga smak fungerar den utmärkt. Vitvinsås från Bohuslän. Rasmus Strand, Magdalena Sivik och Fredrik Robertsson. Jag kan säga att det är 50 000 kronor då som de har. 50 000 kronor för att utveckla produkten. Är det spännande eller? Vinnare av Matverk 2015 och 75 000 kronor för att utveckla produkten är motiveringen. Vi börjar med motiveringen. Ren och elegant med en stark identitet. Smakar och doftar tydligt av en högkvalitativ råvara och av jorden där den växt. Vacker färg, fantastisk doft, galet god. Stor potential både på butikshyllorna och i glasen på svenska restauranger där allt fler föredrar alkoholfritt. Lämplig för export. Ni anar va? Golden Ganjal från Västerbotten. Sören Burman och Johan Norman. Ska du sitta på dig? Nu har vi en tradition då, att det är de som har vunnit den här tävlingen som har sjungit en sång. Ja, jag tänkte det. Alltså för mig är det så härligt att se att vi har på prispallen har vi västkusten, vi har Skåne och vi har Västerbotten. Vi täcker ju landet rätt bra. Kan vi lägga till ett tredje, fjärde och femte pris också så har vi täckt in både öst och...
Och så det känns väldigt spännande. Ja, det är en kniv från väst. Alltså, ja, det är ju, hur hyllar man segrar på det här sättet? Vi kan ju bara jubla. Jag tycker vi ska jubla hämningslöst för de här. Och visa att det här är härligt att få utse nya hjältar. Tack för att ni har blivit våra hjältar. Wow, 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 wow! Att det finns 17 hjältar där ute, och jag har fått hedersutmärkelsen ett antal andra också, som är väldigt bra, och ni ska också vara del av det här jublet. Men nu ska vi ta några, ja, kan vi inte få några uttalanden och klokt som ni säger så här i segerns stund? Ska vi börja med vinnarna då, eller nej, vi börjar med här borta, vi börjar från söder och går norrut. Vill ni säga något? Hur känns det? Gå hem och fortsätta jobba helt enkelt. Ja, det är ju det vi vill. Ni får verkligen göra det. Men det här var, det var en fantastiskt rolig produkt. Jätteroligt. Jag är jätteglad. Du hade gjort ett fantastiskt fint hantverk. Det var du som stod för hantverket, kan jag tro. Ja. Nej, men det känns helt rätt. Och sen har vi de här musklerna som kommer igen. Berätta. Ja, de är väl uppenbarligen här för att stanna. Så att, de kommer säkert nästa år igen också. I någon form. Ja, men hur känns det här nu då? med tanke på att vi fick göra en nödutryckning och åka med tåg med vår sås dagen efter att juryn hade träffats, så känns det fantastiskt bra. Bring hade slarvat bort vår sås på väg till Stockholm. Den är hittad nu. Den kom fram. Ja, den finns. Ja, just det. Precis. Och den finns redan på marknaden, produkten. Ja. Det finns på ett antal butiker i Stockholmstrakten. Och Kalmar kan man också hitta den. Där den tur för Kalmar. Hur är det med Nyköping? Det kommer snart. Ja, bra. Det ser vi fram emot. Grattis. Tackar. Och sen tar vi oss upp till Västerbotten. Golden Ganyal. En hjortrondryck. Nu får du hålla micken själv, jag börjar för trött i armen. Jag vet inte, för er som inte vet, Golden Ganyal, kallpressade hjortron, ekologiskt råsocker. Vi presenterar ju det här som ett alkoholfritt alternativ till vin, ett dessertvin. Och man ska med säga så här, att vi inte funnits så länge på marknaden. Vi startade bolaget för 1,5 år sedan. Och Golden Ganyal ingår ett alkoholfritt koncept där vi har då, som baseras på våra svenska skogsbär, blåbär, lingon och nu då hjortron, som är väl kronjuvelen, och vad passar bättre då namnet Golden Ganyal då, med tanke då på, ja, nu då vi har fått vunnit det här fina priset också. Så att, ja, det här är ju bara början på våran resa, som vi ser det. Och tittar man på produkten, så lanserar vi den nu på Systembolaget i mars på några av de större butikerna runt om i landet här. Och vi ser även en stor efterfrågan på internationella marknader också, utav våra dryckeskoncept, inte minst hjortronen. Så det ska bli väldigt spännande att få testa. Jag vet, många har försökt med hjortron internationellt, men det är få som har lyckats. Det är en speciell smak, men vi tror verkligen på den här paketeringen på en internationell marknad. Snattaren, ja. Ja, alltså det var en väldigt hängiven jury, så att... Ska vi tolka reaktionerna i juryn, så kommer det gå väl för drycken. Och lyckas inte hjortorna letas ut nu, så gör de nog inte det. Det här är en fantastiskt bra produkt. Och det är väldigt stolt av att få vara en del av liksom skapande processen med Matverk, och att ni tillsammans står här. Men nu får ni banne mig hem och producera. För nu vill vi se produkterna, eller hur? Så att det blir... ett rikare skafferi i Sverige. Tack för att ni har tävlat. Tack för att ni har gjort så bra produkter.
Nu är det så här. Nu kommer det bli dessert för er som är lite hungriga. Nu tar bilder på hjältarna här så ni får. Oj, nu trillar mattorna här. Jag håller ordning på mattan. Jag håller. Jag kommer lämna de här knivarna och åka genom foten. Jag går på ketten. Jag gör det här mot en ost. Jag gör det här mot en ost. Som avslutning på hela prisceremonin skulle jag vilja, det här är lite spontant så de involverade kommer bli djupt chockerade. Eller de som inte vet om det, jag vill att Maria Karlsson, Lennart Larsson, Liselott kommer upp på scenen med mig. Johan Skog kommer upp på scenen tillsammans med mig. Och då vill jag också att Mia Orback kommer upp också. Kia. Vår styrelseledamot Kia. Jag ber om ursäkt, Kia. Det är anspänningen. Jag ville samla alla våra partners och en styrelseledamot här på scenen nu som är avsnitt på den här prisceremonin för att egentligen önska. Nu har vi gått igenom en prisceremoni. Vi har avslutat 2015 års matverk. Vi kommer att ha gastronomiskt forum imorgon. Men nu börjar också tävlingssäsongen matverk 2016. Uppladdningen för det kommande året. Och det kommer börja direkt. Jag kan berätta att Bohuslän och Västsverige har redan satt sitt schema när tävlingsdag och gör och allting. Nu kommer vi dra igång ännu tidigare i år. Så vi tillsammans vill jag egentligen att vi önskar hjärtligt välkomna till den nya tävlingssäsongen utav gastronomiska matverk 2016. Hoppas ni går ut, åker hem och peppar så många som möjligt att vara med och produktutveckla och vara med i Sveriges största produktutvecklingstävling. Eller hur? Ja. Tack.